specifikt till arbetsmarknadsministern. Vad regeringen gör för att öka graden av självförsörjning. För vi behöver öka incitamenten att leva på att gå till jobbet istället för att leva på bidrag. Tack för det. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack fru talman och tack Ida Drougge för frågan. Regeringens politik är solklar. Alla som kan arbeta ska arbeta. Och politikens uppgift är att se till att ge människor det stöd som krävs för att komma i arbete. Men också ställa krav på människor att anstränga sig. Att gå en utbildning så att man också kan ta de jobben som finns och växer fram på svensk arbetsmarknad. Tyvärr så ser vi en total idélöshet från Moderaternas sida. Det enda som föreslås från Moderaterna det är att göra människor fattigare. Men fru talman, det är inte så vi skapar några nya jobb. Och det är därför som vi satsar så mycket resurser, kommer med nya reformer och ger stöd men också ställer krav på människor att arbeta. Tack fru talman. Tack för det.